Swish lanserades den 12 december 2012 av sex av Sveriges största banker. Målet var att skapa en smidig mobiltjänst för att förenkla betalningar. Med Swish behöver användaren bara sin mobil för att kunna betala. Idag har det blivit en självklarhet, men när Swish lanserades var det banbrytande att kunna överföra pengar i realtid, oavsett vilken bank mottagaren hade. Det som började som en tjänst för enkla överföringar mellan privatpersoner har utvecklats och är nu ett populärt betalsätt hos massor av företag, organisationer och föreningar. Idag erbjuder många dessutom ännu enklare betalningar med hjälp av QR-koder som skannas eller integreras i kassasystemet. Ända sedan start har Swish varit en succé och användarantalet fortsätter att öka hela tiden. Siffrorna talar för sig själva. Swish är välkänt och väldigt uppskattat. Swish är det mest rekommenderade varumärket, den populäraste mobila betaltjänsten och näst högst upp på listan över de mest positivt omtalade varumärkena. Med över 6,5 miljoner användare och så här många swishade kronor sedan start har Swish förändrat sättet svenskar ser på betalningar. Swish utvecklas hela tiden och hittar ständigt nya smarta lösningar. Målet är att bli ett betalsätt i alla situationer för både privatanvändare och företag. Något som vi är på god väg med redan. Swish, betala enklare.